Malinus! Jonas, det är du som bestämmer nu, Jonas. Du får inte bestämma en gång. Ta benen också där. Lugnt och fint, Lina. Du bestämmer vad du vill göra, Jonas. Ja, det är det. Bra! Mycket bra, Lina. Ta rygg, Linus. Ta rygg, bra! Hockarna. Ja, ja. Vi ringer om Jonas. Släpp oss ut. Jobba upp. Vi ringer om. Fortsätt jobba hockar, Linus. Fortsätt jobba hockar och ha tålamod. Låt dem inte komma in. Bra, Linus. Bra! Jag vet vad du ska göra. Bra, ja. Bra, tryck upp hans armbågar. Bra, bra. Han kan inte sypa i händerna. In med fingrarna. Få bort hans armbågar, han kan inte sypa i händerna. Han kan inte sypa i händerna. Få bort hans armbågar. Du vet det, hans armbågar. Naken hela tiden, hela tiden. Det är bra. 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 Andas lite nu, andas lite nu. Ta 2 sekunder och andas nu. Akta armen. Ta det lugnt. Då ska du öppna andas. Vila. Och så börjar du lite med passen. Mitten och huvudet. Mitten och huvudet. Låt inte styra dig. Gå på bajsetkontroll. Kontrollera spiset. Lås höfterna med dina knä. Gott om tid att jobba, Linus. Börja jobba nu. Akta träglarna. Du passerar, Jonas. Du är klär i mitten. Plocka ner honom, bra. Du vill vara nere och ner. Du vill hjälpa dig. Bra, Linus. Ner med honom. Ja, ja. Samma sak igen, Jonas. Flytta hans hand. Flytta den andra handen. Fortsätt. Ja, men du har en hel minut kvar. Flytta in hans vänstra hand sen om du kan. Jag börjar jobba av honom nu. På min vinkel på. Ja, ja. Bra, Linus. Bara ta armar, prova att dra i huvudet på styrelse. Det är inte bättre när jag går träningsstängd och fokuserar. Ligg bara stilla, jobba nu, jobba nu. Fortsätt, ja. Bra, ut med dig. Bra, Linus. Bra, Linus. In med armen där, bra. Bra, huvudet, Linus. Skapa utrymme, Jonas, skapa utrymme. Då var allt där, det är avslut som räknas. Kom här nu, det är inte lång tid kvar nu. Halv minut kvar. Våra chansar på vinst. 30 sekunder. Bara Linus med nu. Bra, bra, bra. Mikkelsen, dra huvudet. Dra in där. Fortsätt vrida, Jonas. Nu är du ute, bra. Ut, ut, nu. Nu är du ute, ta på skolan. Ut med huvudet. Ut med huvudet. Bra. Bara några sekunder kvar nu, Linus. Ta sig. Det är det. Ja. Bra, Linus.